Bankonsdag när SEB och Handelsbanken rapporterar sina andra kvartal. Sen har vi Hexatronic, Aker BP, Svedbergs Cloetta, Scandic Hotels och Axfood med oss här i studion i programmet som heter Börsfrukost. Ja, varmt välkomna hit till Börsfrukost. Onsdagen den 15 juli säger jag till er som tittar och mina gäster, då kanske framförallt Joel Backesten, förvaltare på Danske Bank. Välkommen. Även Gabriel Mellqvist, den allestädes närvarande, och Ture Wester, vår egen inhouse-analytiker. Tackar. Ja, som jag nämnde i vignetten här så har vi fått in två banker som alltså rapporterar sina första kvartal. Jag tänkte att vi kan börja med SEB. De levererade alltså siffror här på morgonen och det var siffror som kom in klart över förväntan jämfört med analytikernas konsensus. Rörelseresultatet landade på 10,7 miljarder, både räntenetto och provisionsnetto överraskande höga. Joel, är du förvånad över SEBs starka siffror? Förväntningarna har ju kommit upp inför rapporten, men förväntan var ju fortfarande att det skulle vara en stark rapport. Och vi har sett ganska mycket mer aktivitet på kapitalmarknaden. Så att konsensus har ju drivit upp, men de lyckas ändå överleverera. Så att det är egentligen en väldigt stark rapport egentligen på hela raden. Även kostnaderna är lägre, så att det är bara hatten av och buka bocka. Fin leverans. Rekord när det gäller provisionsnettot, om jag läser rätt här. Det rimmar lite med vad vi såg på Wall Street igår. En turbulent marknad som man kan trada på. En del transaktioner, högre aktivitet gynnar den här affärsdrivna banken. VD Johan Torgby, han talar som en hög kundaktivitet generellt, men speciellt stor efterfrågan på lån bland stora företag. Vad är det de stora svenska bolagen och utländska såklart, SEB har många utländska kunder, vad är det de lånar pengar till idag? Ja, men det är väl allmän tillväxt du vill ha i ekonomin. Och det är väl det marknaden var lite tveksam kring just i SEB, att du behöver se tillväxten i svensk ekonomi och företagen för att egentligen låneboken ska börja växa mer, om du jämför med exempelvis Swedbank som är kanske mer retail-fokuserade. Men nu kommer det ju faktiskt sakta men säkert och du får den ökade aktiviteten och transaktionsintäkterna. Så att helt klart åt rätt håll. Täck in i tiden kanske. I vd-ordet längst ner så nämns både AI och stablecoins. Det är en bank som vill signalera framtidsinriktning. Detta om SEB alltså. Handelsbanken kom också in här på morgonen. Där var det ett rörelseresultat som landade klart under förväntan. Gabriel, kommentar på det jämfört med SEB? Ja, men inte lika inriktat på det vi precis pratade om. Handelsbanken har ju mer ränteinriktning. Om avgifter och liksom provisioner är det som gäller just nu, så är ju Handelsbanken, och kanske vi ser det i Swedbank om ett par dagar också, mer inriktad på traditionell utlåning till hushåll och företag. Men det är väl lite det som är problematiken, tycker jag i alla fall, i Handelsbanken, att de är så liksom väldigt fokuserade på räntenettot. Och då har de inte den här provisionsnettot att falla tillbaka på, exakt vad vi kan se i SEB, att när väl ekonomin kickar igång, ja, men då får du med dig den svungen också. Och sen syns det ju framförallt på kapitaleffektiviteten. Så vi har en liksom avkastning på eget kapital i kring 12,5% i Handelsbanken, men den är 15,7% i SEB. Och liksom lite ränta på ränta-effekt på det över tid, så blir det en extremt stor skillnad. Och det är därför jag tycker också att SEB ska ju vara mycket dyrare än Handelsbanken. Återspeglas också i liksom kommentaren på första sidan i pressmeddelandet för kommunikén. Handelsbanken lyfter fram att man har fått ett ännu högre kreditbetyg från en internationell värderare och att man är stolt över det. Säkerhet mot tillväxt på något sätt, om man får kristallisera värdena. Ja, det är väl det man kan hitta var bra i rapporten, att kreditförlusterna var ännu lägre än väntat. Sen vet man inte om det är bra eller inte, för det kanske betyder att man tar för lite risk. Men man kan väl säga att Handelsbanken tar för lite risk. Det skulle vara en rimlig kritik om man vill invända på något, och att man betalar i tillväxt. Absolut. Med den hållningen. Absolut. Hörrni, vi ska fördjupa oss i bankerna lite senare tänkte jag, men först ska vi dra morgonens schema, för allt är ju inte banker här i Börsfrukost. Vi träffar Rickard Fröberg, 07.45, vd för Hexatronic. Det tycker jag ska bli spännande.
Sen har vi en utblick västerut och mot den stora världen i form av Aker BP. Sällan känt mig så upphetsad som den här morgonen. Aker BP har inte varit med i våra sändningar förut. Norsk oljejätte förstås efter Equinor, den största. Väldigt intressant med tanke på det olje- och Mellanöstern dominerade kvartalet som ligger bakom oss. En intressant rapport också. Mycket annat kul. Cloetta, spännande. En USA-satsning fick upp aktien med, jag tror det var 8% häromveckan. Trots att det handlar om en mycket modest doppa tårna-övning. Roligt att höra mer om hur man tänker där. Axfood kom in som en besvikelse. Kul att få mer detaljer där också. Ja. Och då har vi inte ens pratat om den största rapportören den här morgonen. ASML. Ja. Med en urstark, höjer prognosen, eller höjer sin helårsguidning till mellan 43 och 45 miljarder euro på omsättningen. Bruttomarginal på långt över 50%. Härliga tider i den här heta nischen förstås. Ja, och vi har även några stora fastighetsbolag i form av Castellum och Pandox. Det ska bli intressant. Castellum som har varit på löpsedlar och tapeter mycket senaste veckorna. Jag tror att Joel Backestein har hyllat Castellum i en färsk affär. Ja, men tycker jag absolut. Liksom vad de gör och det Paul Alsen exekverar på. Att den säljer kåkar, köper tillbaka aktier för att skapa aktieägarvärde. Vad kommer du titta på i rapporten? Jag generellt gillar ju kassaflöde, så att jag kommer ju själv att kolla på kassaflöde. Men då Castellum, det blir lite problematiskt kan man också säga, att för aktierna har utvecklats ganska bra. Och den här strategin genom att sälja kåkar och köpa tillbaka aktier, det funkar ju så länge du har en ganska stor rabatt mot NAV. Men när den krymper blir det ju inte lika lukrativt. Och då blir man mer beroende på vad har du för nuvarande bestånd och hur kan du exekvera på det. Så att det blir jätteviktigt att nettouthyrningen går rätt håll också. Det funkar ju också så länge det finns fastigheter att sälja får man säga. För att de har ju fastigheter i typ Kista och i Finland som är, liksom, går ännu sämre än de man har sålt. Det här är en existentiell debatt i Fastighetssverige just nu som är väldigt intressant. Ja. Team Börsen gör som Castellum, gör som sådana som Joel gillar och vill se. Team Fastighetsbyggarna tycker ju tvärtom att man säljer kyrksilvret, blir sittande med en dålig portfölj och så har man delat ut alla pengarna. Vad bygger man då? Vad har du för tillväxt då? Jag säger, nu låter det som att jag är i team 2 här. Jag är inte säker på vad som är rätt, men det är en intressant paradigm eller man ska säga åsiktsskillnad i sektorn. Andra bolag, vi får in AdTech och vi får in Afry. Afry, den har redan kommit. Ture, har du hunnit titta lite på den? Ja, som hastigast. Den såg ut att vara lite sämre än väntat. Justerade bitar tror jag var 5% sämre än väntat. Organisk tillväxt justerat för kalendereffekter minus 5,3%. Men debiteringsgraden något över förväntan. Den det är vänder bra för ett konsultbolag. Jo, det är viktigt absolut. Men det låg nog i förväntningarna lite grann också tror jag. Kan ju vara för att väldigt många har lämnat också. Jag har sett massa pressmeddelanden om att Railers har tagit en stor andel av konsulterna. Så att det blir ju liksom automatiskt där. Railers som vi också får senare under dagen. Just det. Ja, stökigt i Afry senaste halvåret där man har ritat om mycket i bolaget och tagit bort affärsenheter, eller hur? Renodlat organisationen väldigt. Det verkar vara ganska mycket turbulens där om man pratar. Liksom när de här lämnade personerna sist, så sa de att de gillar inte den nya strategin som Linda har satt. Och det brukar alltid bli lite skavsår när en ny vd kommer in och ska sätta en ny strategi. Men det är inte bra heller. Afry kommer ju inte ur en stark position sedan tidigare. Så att om det ska bli ännu svagare blir det inte jättebra. Samtidigt får man säga att för aktien så är ju liksom, det är P8 på nästa år tror jag. Så att, och då talar vi ändå om ett bolag som har värderats till mer än det dubbla historiskt. Så att förväntningarna är inte särskilt högt ställda. Nej. Jag tycker alltid vi sitter och säger att Afry är billigt. Det blir ännu billigare. VD Linda Pålsson pratar ju om en starkare orderbok och förbättrad debiteringsgrad. Det är vd-ordet och skriver också. Samtidigt speglas dessa framsteg ännu inte i vårt finansiella resultat. Så vi väntar på leverans. Däremot behöver vi inte vänta på Hexatronic längre för de är med oss i vårt digitala väntrum. Ja. Och under tiden de kopplas upp så kan vi konstatera att Hexatronic de har gått plus 39% i år, 46% i år. Det här är ett bolag som gynnas av utbyggnaden av datacenter och AI, men också har kämpat med hög skuldsättning förhållandevis och ett tufft besparingsprogram.
som bland annat innebar att man la ner verksamheten i Nederländerna. Och nu säger jag välkommen till Hexatronics vd Rickard Fröberg. Välkommen till Börsfrukost. Tack så mycket. Jag tänkte om du får börja med att guida oss igenom ert andra kvartal här. Hur har det varit? Det är ett starkt kvartal. Vi ser organisk tillväxt på 11%. Och glädjande så är det vårt största affärsområde Fiber Solutions som drar ganska mycket av det även där med en organisk tillväxt på 11%. Och sen på resultatet, så på justerade EBITDA-nivå, så ser vi en ökning både sekventiellt mot föregående kvartal men framförallt mot förra året också med 33% ökning. Ja, ni kommer från ganska tung vinstvarning här tidigare i år och jag menar, aktien är fortfarande långt under nivåerna från 2023. Men nu ser ni alltså en organisk tillväxt. Är det här en vändning för Hexatronic? Ja, men jag tycker det är mycket som går åt rätt håll nu. Vinstvarningen det var för ett år sedan ungefär, det var andra kvartalet 2025. Och det var i samband med det som vi sjösatte då det här besparingsprogrammet som du nämnde. Så att de kostnadsbesparingarna ligger bakom oss nu. Vi har stängt en fabrik och vi har gjort en omstrukturering framförallt av Europaverksamheten. Det här ger för Fiber Solutions affärsområdet ger det ungefär 2 procentenheter i marginal direkt i kostnadsbesparingar. Men nu ser vi även att investeringar i tillväxtområden, framförallt på den viktiga USA-marknaden, börjar ge effekt och då får vi även ökade volymer och därmed så får vi leverage och de volymerna gör att vi får en bättre beläggningsgrad i fabrikerna och det blir bättre resultat även på slutraden. Kul med Fiber Solutions. Är det USA som driver och Europa som bromsar eller vi väntar lite på efterfrågan där? Stämmer det och kan du nyansera lite? Ja, precis. USA driver ganska starkt. Vi ser även en god tillväxt i Asien och emerging markets, men det är en mindre bas för oss. Europa går sidled svagt ner. Och det är intressant nog det som driver även för Fiber Solutions i USA. Det är dels en utbyggnad av fiber till hemmet, alltså de här sista kilometern uppkoppling av hushållen. Men även mer och mer så ser vi att datacenterutbyggnaden driver ett kraftigt behov av en generell uppgradering av det digitala infrastrukturen. Så att det starkaste tillväxtområdet nu för oss, det är det vi kallar transportnätverk, alltså de long haul och middle mile som man säger i USA. Och det har ännu inte kommit till Europa. Men vi tror nog att så småningom så kommer den effekten även ses i Europa när man, om och när Europa börjar komma ikapp med datacenterutbyggnaden. Jag tänker att ett återkommande tema med Hexatronic har ju varit er skuldsättning som fortfarande är ganska hög samtidigt som ni då alltså växer också inte bara organiskt utan också genom förvärv. Jag tänker på Jovo och Communication Zone. Är det här svårt att på något sätt gasa och bromsa samtidigt, att hantera en skuldsättning samtidigt som man växer genom förvärv? Det är alltid en avvägning. När vi gjorde det senaste förvärvet i USA, Superior Fiber and Data, så valde vi att göra en ny emission och då valde vi också att ta in lite mer pengar än vad vi behövde för just det förvärvet. Så att vi tog in 600 miljoner, vi använde knappt hälften för att göra förvärvet och det gjorde också att vi fyllde på kassan för att skapa en fortsatt finansiell flexibilitet för att kunna göra ytterligare förvärv. Mm. Har ni några frågor på? Harsh är ju väldigt inne och känns som att det ligger rätt i tiden. Kan du ge mig lite färg där? Inte kanske vad man hade hoppats på utvecklingsmässigt i kvartalet, eller vad säger du? Ja, det beror på hur långt man gått. Vi hade en svag start på året. Vi såg under första kvartalet att det var lite svagare. Nu tar vi ett steg framåt. Alltså andra kvartalet är lite bättre än första kvartalet och det är ungefär vad vi hade väntat oss. Vi förväntar oss ytterligare någon förbättring under andra halvåret. Det är ett starkt drag inom försvarsindustrin överlag. Det vi har sett i kvartal 1 och 2 det är att i och med att amerikanska regeringen, det var nedstängt under några veckor i slutet på förra året och då
var det många av våra kunder som inte kunde lägga ordrar och det har varit en liten spillover-effekt på de första kvartalen i år. Det ligger bakom oss nu, så försvarsindustrin ser vi starkt på. Det andra stora segmentet är ju energi och det är framförallt olja och gas. Och konstigt nog så trots att oljepriset är upp, vilket naturligtvis på lång sikt är bra för det segmentet, den osäkerheten som jag sagt med hela Iran-situationen har gjort att en del kunder har varit lite tveksamma. En del capex-projekt har blivit kanske försenade och förskjutna. Så att på kort sikt så har det lagt lite sordin på marknaden, men på lång sikt så är det naturligtvis bra med högre oljepris. Och vi har sett nu under kvartalet en gradvis lite grann förbättring i orderingången också på den sidan. Väldigt kort avslutningsvis då, apropå högre oljepriser och kostnadsinflation som vi pratar om mycket. Hur ser det ut för er och kan ni kompensera med höjda priser? Ja, det gör vi bedömningen att vi kan kompensera med höjda priser. Vi har inte sett någon större effekt i det här kvartalet. Om det blir en effekt blir det möjligen nästa kvartal, men vi tror att vi kompenserar det. Det är framförallt polyeten som är den stora kostnaden för oss som är oljerelaterad kan man säga. Det har kommit ner en del om man tittar de senaste månaderna och vi har höjt priserna så att jag känner ganska väl att vi har kompenserat för det. Stort tack för det, Rickard Fröberg, vd för Hexatronic. Ja, Joel och Ture, har vi några, vad tänker och hör ni när ni hör Rickard Fröberg här prata om Hexatronics kvartal? Kanske en vändning i korten här, USA går starkt. Ja, men skeptisk. Nej, men det ser bra ut. Fiber Solutions är väl det som sticker ut, men det är en riktig vändning. Den kommer in ganska bra bit över förväntan. Så det här aktien kan nog gå upp lite på det här, tror jag. Vad tror Joel? Absolut, den är ju liksom nedtryckt så. Det är ju liksom bombast-aktie sedan 2023. Där alla skulle äga Hexatronic och sen kom alla på att oj, det kanske är fiber i rör, det kanske inte vi behöver äga just nu. Och då vill ingen äga den. Och sen med balansräkningen som du nämner. Men utifrån värderingen så absolut bör det kunna fungera. För att rapporten är ju väldigt stark. Roligt att han nämner oljepriset också. Det leder oss nämligen in på vår nästa gäst. Carl Jonny Hersvik heter han. Han är vd för Aker BP förstås, Norges ledande olje- och gasutvinnare. Väldigt spännande tider att ha er med. Om vi börjar med en kort sammanfattning av kvartalet. Det här ser ju väldigt, väldigt starkt ut tycker jag. Jag ser mig när jag läser. Varmt välkommen. Hur lyder din sammanfattning, Carl Jonny? Ja, tack ska du ha. Ja, det är ett sedvanligt starkt kvartal. Vi leverer gode operasjonelle resultater. Vi har produsert cirka 384 000 fat oljeekvivalenter i kvartalet. Og har jo et rekordkvartal. Det vil si at cashflow fra drift har aldri vært så høy noensinne i Aker BPs historie. Vi leverer 3,1 milliarder dollar i kontantstrøm i kvartalet. I tillegg så er vi jo, som du nettopp snakket om, midt inne i en ganske stor prosjektgjennomføring. Vi står midt i å gjennomføre prosjekter på litt over 20 milliarder dollar i Capex i totalitet. Og vi er nå sånn cirka 2/3 gjennom denne prosjektfasen, og vi har hatt god framdrift også på prosjektene i kvartalet. Så dette kvartalet har vært ekstraordinært sterkt, ja. Extraordinärt starkt av flera faktorer, oljepriset inte minst, men nettoproduktionen då 383 000 fat, rätt om man säger fel, spannet justeras upp till 380 000 till 400 000, så det går väldigt bra, men det är lite lägre än förra kvartalet. Varför är det så och är det ett problem eller är det normalt med den typen av svängningar? Nei, det er jo en viss kvartal-til-kvartalsvingninger i produksjonen. Dette kvartalet, så, som er typisk på sommeren offshore, så gjennomfører man vedlikehold. Det er godt vær, og det er enkelt å jobbe. Det er mye bedre å jobbe om sommeren offshore enn det å jobbe om vinteren, ikke minst når man holder på med marine operasjoner. Så i dette kvartalet så har vi hatt mye såkalt vedlikehold, eller tungt vedlikehold på installasjonene offshore som har påvirket produksjonen. Og så er det jo slik at det er naturlig decline som det er i alle oljefelt. Og det er en del av den prognosen som vi har for produksjonen både for inneværende år og for de neste årene. Oljepriset då är förstås viktigt för Aker BPs aktier. Ni brukar följa oljepriset, men ni får ju mycket mer betalt än vad spotpriset på Brent-kurvan anger. Kan du resonera lite kring det?
Ja, det var jo slik at når Hormuzstredet stengte, så var det en undersupply inn i markedet. Og da er det slik at den prisen som du ser på terminalen din, det er egentlig en pris som er sånn ca. 30 dager frem i tid. Mens den reelle prisen som vi selger den fysiske oljen til, den blir jo satt på selve leveransetidspunktet. Og da hadde vi perioder hvor vi så både 20 og 30 dollar mer enn det du så på forward-kurven. I tillegg så er jo olje ikke olje. Det er jo mange forskjellige kvaliteter, og det kommer frem som det vi kaller differensialer til disse, for eksempel Brent, som er som en type kvaliteter. Og der har jo også disse differensialene gått opp ganske betydelig som en følge av urolighetene i Hormuzstredet. Det er en ganske unormal situasjon, vil jeg si. Det er siste gangen jeg kan huske at det virkelig var en slags disconnect mellom dated Brent og future Brent, var når vi hadde covid, og du plutselig mistet 30% av markedet på 6 uker. Da hadde vi også en samme type disconnect mellom disse to elementene. Så du kan sånn røff regnere si at gjennom kvartalet så hadde vi kanskje en 10-15 dollar høyere oljepris realisert enn det du så på terminalen. Väldigt intressant historiska händelser. Sen sjönk ju oljepriset i slutet på kvartalet. Nu har det vänt upp igen. Kan du resonera kort om din syn på oljeprisutvecklingen framåt och i nuläget? Ja, jeg pleier å si det sånn at jeg har forsøkt å spå oljeprisen nå i 10 år. Jeg har aldri hatt rett. Så det har jeg egentlig gitt opp. Vi fokuserer veldig på det som vi faktisk kan gjøre noe med, som er drift av våre installasjoner og levere så høy oppetid som overhodet mulig. Nå er det jo også slik at du har en ganske ekstraordinær situasjon når Hormuzstredet åpner og lukker, og man ikke er i stand til å predikere hvor mye laster som du får ut i det fysiske markedet. Og vi ser jo at kjøperne av olje, både i Europa og i Asia, er i ferd med å tilpasse seg den situasjonen. Så er det jo kanskje også verdt å påpeke at det trekkes jo utrolig mye nå på de strategiske lagrene rundt omkring i verden. Det er jo en situasjon hvor du på en måte låner olje fra de lagrene du har bygd opp litt tidligere. Det er jo ikke en situasjon som kan vedvare over lang tid. Så på et eller annet sett og vis så må jo enten den flowen fra Midtøsten komme tilbake igjen til markedet, eller så kommer jo vi til å få rett og slett en supply-krise. Är det ett problem för en norsk oljeproducent att den norska kronan stärks? Ni har så mycket inflation i Norge och er centralbank bara höjer räntan hela tiden. Ja, altså det er et litt komplekst spørsmål. Vi som et oljeselskap, vi selger jo våre produkter i dollar og euro. Vi gjør veldig mye av våre innkjøp i dollar og euro, mens mye av driftskostnadene og skatteregninger blir da betalt i norske kroner. Så vi driver ganske aktiv hedging av valuta. Og når vi har en free cashflow i kvartalet på 3,1 milliarder dollar, så er det ganske store kontantstrømmer som flyter gjennom våre systemer, som gjør at vi må ha et veldig aktivt forhold til hvordan de ulike valutaene beveger seg. Er det en utfordring? Altså jeg ser litt på dette som en slags, det er det markedet vi opererer i. Vi kan ikke påvirke hverken oljepris eller valutaendringer, og vår rolle er å gjøre så godt som vi kan for å levere mest mulig verdi til våre aksjonærer, uavhengig av hvordan valuta- og oljeprismåten å bevege seg. Och med det arbetet önskar jag varmt lycka till. Fortsatt än en gång grattis till ett rekordkvartal, inte minst sett till cashflow. Carl-Johnny Hersvik, stort tack också för att du varit med oss. Tack ska du. Geopolitiskt intressant tycker jag och fina siffror. Ja. Men aktien är låst till oljepriskurvan ändå. Lite tröstlös kan jag tycka att vara knuten till råvara på något sätt. Hur bra man är i jobbet så. Tycker han duckade din fråga om vart oljepriset är på väg framåt? Svårt att veta. Ja. Konstigt hade varit ett annat. 1-0 liksom. Ja, vi ska alldeles strax prata med Svedbergs vd Per-Arne Andersson för att diskutera hur läget är i de svenska, norska och danska badrummen, höll jag på att säga. Men vi har ju fått in lite andra rapporter som kanske vittnar på något sätt om konjunkturen i den svenska byggmarknaden. Det är inte bara Svedberg som rapporterar idag, utan det är även fönstertillverkaren Inwido
Är det någonting vi har hunnit titta på här i studion? Jag vill kolla lite snabbt. Ser ut att vara en väldigt stark rapport. Förväntan har inte varit jättehög, för det tar ju inte riktigt fart där ute. Kan man ju se liksom de byggbolagen eller de byggnadsnära bolagen som har rapporterat. Men de växer 4% organiskt. Nu är det mycket drivet av de större order i Skottland. Men de säger ju att det är ett rekordkvartal, men marknaden är fortfarande i motvind. Så det är lite tudelat. Är inte det typiskt Inwido på något sätt? Lyckas leverera trots att det Ja, men är ute. de lite liksom, de gnetar på bra egentligen och har gjort ganska mycket förvärv här på slutet. Jag kan man fråga om de betalar lite för mycket. Jag tycker de prislapparna de har köpt på har varit lite väl höga. Men liksom levererar på bra. De har ju ett mål om att de ska omsätta 20 miljarder 2030. Vilket jag kan tycka är lite vanskligt för att det finns säkert någon bonus där som gör att man kanske köper bolag till. Det bästa är ju att liksom aktien eller aktieägarna ska tjäna pengar, inte vad man omsätter. Det såg vi 2021 när fastighetsbolagen hade mål på hur mycket fastighetsvärde de skulle ha. Det blir inte jättebra alltid för aktieägarna. Nej, men det man får säga är väl att även om man inte kommer uppfylla det målet förmodligen så är det ingen som tror det heller. Nej. Det ska billig ut. Men jag tycker Fredrik Müller gör ju egentligen rätt strategisk inriktningar. Och liksom marknaden är vad marknaden är, men de taktar väl på. Detta om Inwido alltså. Alldeles strax ska vi prata med Svedbergs som sagt. Men dessförinnan tänkte jag att vi tar och tittar på också en framtida gäst. Vi ska ha Katarina Tell, vd för Cloetta här i studion om en stund. Men Ture, du har tittat lite på rapporten som kom in här också. Hur ser det ut i godisdisken för Cloetta? Men det ser väldigt starkt ut. Lösgodismarginalen 12,3%. Trots då att det var en tidig påsk. Förväntade var 9,3%. Och likadant såg det ut inom förpackade märkesvaror. Där marginalen var 15,9%. Nu måste man nästan höja det här målet som man har haft på 7-9% inom lösgodis. Eftersom man ligger långt över 10 på rullande 12. Man har varit lite väl försiktiga i sina finansiella mål, men du tycker man ska jacka upp dem alltså? Ja, när man levererar så här så tycker jag absolut det. Jag trodde kanske att det var lite toppmarginaler i första kvartalet inom lösgodis. Det kändes helt osannolikt att man skulle kunna tjäna 12% när man har gått med liksom plus minus noll i så många år. Men är det inte så att man ser ett lite svagare kvartal här nästa Q3? Det är inte fullt det är då lika... kommer. Ja, men det är inte fullt lika liksom, intensivt med högtider och som stora helger då man konsumerar mycket sötsaker. Jo, så kan det nog vara, men ändå liksom 3 procentenheter bättre än förväntat. Resultatet 20% bättre än väntat. Ja. Så att den här kommer nog... Marginalen är urstark verkligen. Alltså imponerande, speciellt med kakaopriset som har varit upp också. Jag kompenserar för det. Sen en liten brasklapp, hon säger ju att de ska öka marknadsföringsaktiviteter in i... Det tycker ni inte om på börsen? Ja, men vi får grilla henne på det, liksom, vad det innebär. Men det är väl rimligt med USA-expansionen att man måste liksom trycka på. För att på något sätt måste de ju växa, för det är väl lite akilleshälen i Cloetta över tid. Att vi äter kanske inte, befolkningen minskar, vi äter inte riktigt mer godis, men hur ska tillväxten komma? Och det är USA en sak. Så det är rimligt att de gör den, men så vi får lite mer color på den, vad det innebär. Det blir spännande i fallet Cloetta. Inför Svedbergs här då, är det någonting som ni kommer titta på i Svedbergs rapport? De är ju såklart exponerade stort mot bygg och renovering. Antar att vi inte kan se någon tydlig vändning eller uppåtgång där i konjunkturen. Vad säger du, Gabriel? Ja, men länge lyckats leverera ändå, trots att marknaden har varit utmanande, lite som Inwido som vi pratade om nyss. Hur man kan försvara marginalerna i en fortsatt tuff marknad är väl centralt. Det ser väl ganska stabilt ut vid en första anblick, även om... Ja, jag tror att det är lite under förväntningarna. Ja, 20%. Ja, till och med det. Jag ändrar mig. Marginaltrycket då är väl en central fråga här. Marginaltrycket, det blir en naturlig övergång, för nu kan vi säga hej och välkommen till Per-Arne Andersson, vd för Svedbergs. Välkommen till Börsfrukost. Tackar, god morgon.
God morgon, god morgon. Jag som mina kollegor i studion här sa precis, det är en rapport som kommer in något under förväntan, men ni har ändå en organisk tillväxt på 2% och levereras ett EBITDA-resultat på 81 miljoner på en marknad som, ja, den ser olika ut. Vi ska prata mer om det, men berätta lite om det här kvartalet. Varför kommer siffrorna in som de gör? Dels har du har två delar. Du har UBC då, som vi kör förvärvat i Tjeckien, gör väl 0,2% ungefär på EBITDA-procenten i kvartalet. Och sen jobbar vi ju med vårt distributionscenter i England. Och där är ju så att tittar vi, bruttomarginalen är ju starkt och den blir starkare. Så det här är ju kostnader som vi har som ligger sig innanför gärdsgården. Det är vi själva som ska vända runt det här, och det är ju därför vi har den här planen att flytta till ett större lager. Vi har ju då, vi har lager på 5 ställen i UK och vi får flytta emellan, så det driver kost. Samtidigt växer vi organiskt i England i en tuff marknad. Vi växer 2,3% organiskt i Storbritannien. Så det är liksom, jag är ganska glad över att vi växer i en utmanande marknad, och sen är det ju planerat de här kostnaderna vi har för att dra runt lagret. Jag hade önskat att man hade varit 1 år tidigare med här, men ibland är det inte alltid lätt att tajma 100%. Man ska hitta ett bra lager också. Du skriver i den här rapporten, apropå marknaden här, att ni ser tydligt att Danmark går starkt med bra efterfrågan. Sverige svagare än förväntan, och Finland är utmanande, men då också Storbritannien vad ska vi säga, ett glädjemoment. Men om du skulle kunna måla lite mer om marknaden, hur ser den ut och hur mår era kunder idag? Ja, så tar du våra kunder, var vi börjar i UK eller Storbritannien, så har vi ju en god relation med kunder. Vi växer, vi tar kundandelar definitivt om vi ser på marknaden. Tittar vi i svenska marknaden så är den ju då någonstans 16-17% av vår total, och den är och total omsättning i kvartalet, och den har jag ju sagt tidigare att den har varit och är utmanande beroende på att vi generellt har stor belåning på våra hus och vi har en rörlig ränta, vilket gör att det har pressat ner efterfrågan. Tittar vi finska marknaden, det är ungefär 4% av vår omsättning, så är det en lite utmanande marknad. De har haft en tuff situation. Danmark är positivt. Vi gör ett bra jobb. Jag tror att vi gör bättre jobb än konjunkturen. Vi har en bra organisation. De är väldigt framåtlutande. Likaså i Holland växer vi också organiskt, där vi gör ett väldigt bra jobb. Så tittar man summa summarum så växer vi organiskt, vi tar marknadsandelar, och sen lägger vi till vårt förvärv i Tjeckien, där vi får både Tjeckien, Slovakien, Polen, kommer in lite mer i de länderna. Så det är och vi minskar då liksom beroendet av någon enskild marknad, utan vi breddar oss, vilket minskar riskspridningen. Så jag är ganska stolt över det man presterar i försäljningsorganisationer på marknaden. Du nämner här förvärvet, ert tjeckiska förvärv, UBC, senaste i raden. Om vi ska blicka framåt, vad ligger nästa vita fläck för Svedbergs när man tittar på förvärv? Ja, det går att göra mer i den delen jag brukar kalla liksom, jag hoppar gärna över Tyskland. Jag säger inte att vi inte kommer förvärva i Tyskland, men just nu har jag inte fokus på Tyskland. Men runt Tyskland, vi kan förvärva både öster om Tyskland, väster om Tyskland och söder om Tyskland. Sen kan det komma kompletterande förvärv i de geografierna där vi finns, där vi kan hitta bolag som har en intressant produktkategori. Till exempel tar vi Holland eller Nederländerna, så är vi ju bara på badrumsmöbler. Det finns ju väldigt mycket mer produkter i badrummet som vi gärna vill ha i vår portfölj, så att säga, varje geografi. Så vi jobbar kontinuerligt och möter bolag för att hitta bra bolag att förvärva. Kan du resonera kort om förvärvsaptiten om vi slänger in skuldbördan i bolaget som en faktor? Blir du mindre kapabel och sugen med tanke på att skulden ändå ökar? Ja, vi säger så att vi kanske kan gå upp till någonstans en net debt to EBITDA någonstans på 2,5 eller något sånt där, kan vi ta nu exklusive IFRS då. Delar, så att jag tycker vi kan fortsätta den delen framåt. Så att och det är ju liksom att kunna gå med egen kassa och egen förmåga, så att säga. Sen har vi ju historiskt gjort företrädesemission på olika sätt, och det ska vi väl inte stänga dörren till heller om det nu kommer något som är väldigt bra och attraktivt. Vi har ju gjort bra förvärv med Roper Rhodes och Lebalux, och det gjorde vi företrädesemissionen, så att låt oss inte stänga den dörren, men vi vill ju
göra värdeskapande för aktieägarna, och det är klart att en för egen maskin är ju alltid, blir det ju mer eller bättre så att säga. Och marginalpress är liksom en huvudvärk i rapporten. Du säger att den är tillfällig på grund av en brittisk satsning på en ny distributionscentral. Hur tillfällig är den? Hur länge blir det här en festbroms? Ja, alltså sen kan man säga så här, tittar vi ändå på den här engelska marknaden så har vi en bra EBITDA-marginal. Vi är ju liksom överstiger 16%, så den är bra. Förra året kvartal tror vi var 18. Men vi kommer att flytta in i det nya logistikcentret i slutet på Q4. Det är naturligt lägre försäljning och lägre order eller leveranser ut då, så det passar mycket bättre för oss där. Och sen 2027 kommer vi se till att vi trimmar in det här. Så att vi ska tillbaka till de nivåerna vi har varit historiskt sett. Det här ger också andra möjligheter på marknaden att få en bättre kundservice, bättre leveransförmåga och en ökad kundnöjdhet i sista änden då. Så att jag ser det som en tillfällig, och man kan gå tillbaka innan vi förvärvade Roper Rhodes, så gjorde de en liknande övning och fick en skjuts på resultatet också när de fick upp den här delen i det laget vi är nu då, som vi har vuxit ur. Så det. Stort tack för det, Per-Arne Andersson, vd för Svedbergs, för att du var med oss här i Börsfrukost. Jag vänder mig till mina gäster. Joel, är det någonting i det som Per-Arne säger som intresserar dig här? Ja, men liksom, marknaden är vad marknaden är, det kan man alltid säga. Liksom, nettoskulden får man alltid tänka till. Den är man vill upp till 2,5. Men som man säger, IFRS är inte riktigt där, så kan kassaflödet supportera med förvärv. Det är väl den frågan, men de har gjort det extremt bra om man bara kollar tillbaka sen 2017 har aktien liksom gått 10 gånger. Så att det är bara hatten av om de kan fortsätta. Svedbergs är duktiga på förvärv uppenbarligen. De är duktiga på att integrera det man köper. Absolut. Och sen är de ganska på något sätt anonyma i Sverige, för kollar du på exponeringen är väl bara 24-25% i Norden. Och det är väl tur om det är Norden som är... Ja, tufft. Så det är väl rätt kapitalallokering av bolaget. Kan väl dra några, det regnar in rapporter, klockan slog 8 nyss. Castellum har kommit in till exempel. Troax ser spontant stark ut. Nelly bättre än i Q1. Men sämre än i fjol. I CDON verkar man ha lite problem med marknadsföringskostnader som tynger. Storebrand urstarkt så vitt jag kan se. Roligt med så mycket information. Någon rapport ni sett eller tycker det är värt att jag kollar lite på Scandic och Pandox, hotellduon. Scandic spontant ser lite sämre ut än väntat. Genomsnittligt pris per rum lite lägre än väntat på 1345 kronor. Beläggningsgraden sjönk lite grann. Finland är väl det som sticker ut som går svagt. Medan Pandox då å andra sidan var lite bättre än väntat. Lite lustig kontrast kan jag tycka. Pandox vd skriver att bokningsläget är stabilt, eventkalendern är välfylld. Många marknader, efterfrågan på både affärs- och fritidsresor är fortsatt robust. Och konflikten i Mellanöstern har haft en begränsad påverkan på reseaktiviteten i Europa. Så konjunkturmässigt, i alla fall i orden, positiva ifrån Pandox. Alltså. Ja, men det såg likadant ut från Scandic där de sa att bokningsläget var starkt inför sommaren också. Och nu igen inför hösten, men får man väl se till att leverera på de stora orden. Note har också kommit och den ser ut att vara inte jättebra. Det var fint uttryckt. Jag har inte hunnit grotta vidare i det, men vi får väl Johannes här tidigare och kunna ställa lite frågor. De har också tagit upp skulden ganska mycket efter de här stora förvärven. Ja. Så det är lite illavarslande. Man har haft lite leveransproblem på grund av det vi har sett att PCB-kort, mönsterkort har inte riktigt kunnat levereras ut. Och det är väl det förhoppningen är i NCAB, att om priserna går och det ska NCAB kunna kapitalisera på, men det är dåligt för Note. Och vi kan även säga Kitrons har samma sak, att de inte kan leverera ut, och det har ju Note flaggat för tidigare att de inte kan heller. Också en intressant rörelse tror jag var i måndags när alla kontraktstillverkarna föll 4-5% i Norden samtidigt. AQ Group lyckades ändå leverera tycker jag. Vi hade en framåtlutad Jens Ahlgren här i studion igår. Det finns alltid undantag till alla branschtrender, om det nu är en bransch. Det är väl kanske så kundindividuellt i de här bolagen att man kan klara sig igenom tuffa tider. Ja, men det var en jättebra rapport av AQ. Aha. Ganska intressant att de har gått från 0 till 6% indikativa komponenter redan.
och liksom som de ger till ABB som sen kliver in i datacenter. Så att de har ju lyckats ställa om väldigt snabbt. Sen har vi fått in Elanders också som alltså levererar en högre vinst än förväntat trots en lägre omsättning. Där kan man gissa sig till att bolaget sparar och effektiviserar sig till vinst. Men storägaren Carl Bennet torde vara ganska nöjd. Vidare i rapportkalendern då. Castellum kan vi nämna nu. Vi älskar ju Castellum för att de säljer och delar ut, men det verkar inte som att man kommit bort grundproblemen som plågar värderingarna i sektorn. Vakanserna verkar öka här. Nettohyrningen får hjälp utav Ericsson-affären, men för den så ser det lite tuffare ut. Det pågår hyresförhandlingar just nu, men jag får känslan av att hyresnivån också inte riktigt rör sig i den riktning man skulle vilja. Så operativa utmaningar som Castellum delar förstås med resten av sektorn, men som återspeglas också i morgonens rapport. Vi ska ha in Katarina Tell, vd för Cloetta här i studion. Men vi kan väl blicka framåt. Vi har ju inte pratat riktigt om Axfoods rapport. Är det någonting ni har hunnit titta på? Det var ju en besvikelse sist bolaget levererade. Den gamla, vad ska vi säga, dragloket Willys på något sätt lite tappar momentum. Och det kan man se ganska... Det är fortfarande inte så att det är Willys som drar i Axfood. Vad beror det här på, tror ni? Ja, men det gnisslar lite i drivhjulen där, får man säga. Det kan ju bero på att vi har haft sänkt matmoms. Konsumenter blir lite mindre priskänslig. De har ju haft 5 år där de har tagit marknadsandelar väldigt starkt. När liksom konsumenter har varit smag, och det gynnar ju lågprisaktörer. Så det är väl lite upprepad trend från det som vi såg i Q1 här. Man växer långsammare än marknaden för första gången på länge. Och Willys går lite sämre än väntat. Samtidigt stack Hemköp och Citygross ut på uppsidan, tror jag. Lite trend tillbaka från det vi såg när vi fick det här inflationstrycket. Då lämnade folk Hemköp, gick till Willys, lite tillbaka därifrån. Men det är problematiskt att liksom backa med 1% i Willys och marknaden växer 3,7. Liksom om man fortsätter där, det blir jobbigt. Och sen planerar man på ett nytt stort lager 2029 som kommer att kosta massa pengar. Men det bygger ju på att du måste ha tillväxten med dig för att kunna fylla ut det där lagret. Marknaden har varit duktig, för marknaden har varit ganska hård mot Axfood på sista tiden. Man verkar ha sett det här komma. En annan reflektion är att när man läser Axfoods rapport så kanske man vill köpa ICA, som tyvärr inte finns kvar på marknaden längre. Men det låter ju som att flödet går från lågpris till Hemköp och kanske till ICA också, om man får gissa. Jag undrar om det inte är så att också på något sätt konkurrenterna har blivit bättre på lågpris. Är det så att konkurrensen inom lågprissegmentet har hårdnat? Att Willys på något sätt har blivit lite upphunna av konkurrenterna? Lidl går väl bra. Nu är inte de börsnoterade, tror jag. Men jag tror att Lidl tar marknadsandelar ganska så snabbt i Sverige. Men det är inte som fragmenterad marknad. Lidl liksom går bra, men den är så extremt smart fortfarande. Så att det är egentligen ICA och Axfood och Willys då som spelar den stora rollen. Och sen Coop som går sämre och sämre och sämre. Ja, det är en huvudvärk i sig. Europrisaktier har inte gått så bra heller, om man ska lite snacka lågprisalternativ. De får kanske strunta i lågpris nu. Maten är billig och då blir man mindre nogräknad. Laxen är billig också. Norska laxsektorn kan vi nämna kort innan vi går in på godsakerna från Cloetta. Jätten Movi kom en trading update nu på morgonen där en aktie som har backat 25% i år. Laxpriserna har varit låga och sjunkande på sistone samtidigt som foderpriserna går upp. Men volymerna är rekordstora. 150 000 ton i Q2, högsta i bolagets andra kvartals historia någonsin. Kanske vänder det uppåt för lax. Vad är godast, tycker du? Lax eller plockgodis, Jonas? Oj, vilken svår fråga. Jag tycker bägge är fina, men salta sillar är ändå alltid finast. Nu är ju inte salta sillar en Cloetta-produkt. Det är mer Polly, Plopp,
Har du någon annan favorit? Nej, men en kursgraf säger väl mer än 1000 ord. Cloetta har ju gått från klarhet till klarhet. Vi har redan hyllat rapporten nu på morgonen, inte minst på grund av det starka marginallyftet. Väldigt roligt därför att kunna välkomna morgonens vinnare, får vi säga, Katarina Tell hit till studion. Grattis! Är vi för positiva? Det tycker jag inte man ska vara. Vi har gjort vi är i linje med strategin och vi levererar på alla våra finansiella målsättningar. Så jag måste ju säga att jag är nöjd. Levererar ni på ett sätt som gör att ni borde förändra målsättningarna? Nej, det skulle jag inte säga, utan vi levererar enligt strategin och vi kommer ju öka våra investeringar också för att kunna fortsätta på att leverera på vår strategin. Och det handlar mycket om vår geografiska expansion, men även under hösten så har vi en ny lansering som vi tycker är jättespännande, som är då under våra superbrands och som vi kommer då gå i många länder som vi också vill satsa lite mer på. Jag tänkte bara, ska vi tolka kommentaren där i rapporten att ni ska lägga marknadsföringsaktiviteter? Liksom det är att ni ska mer i USA eller blandat i flera länder? Eller? Ja, det är ju enligt strategin. Okay. Så det handlar ju om den geografiska expansionen. Vi har 3 länder som vi fokuserar på. Det är England eller UK, det är Tyskland och så är det Nordamerika. Och där kommer vi fortsätta investera för att fortsätta den fina resan vi har påbörjat. Det är 3 länder som avskräcker lite. Det känns som att det är lätt att göra en lista med svenska börsbolag som har bränt sig i Tyskland och i USA. Det är också en kulturgärning för att du ska få utlänningar att börja älska plockgodis. Kan du resonera lite kring risken och hur ni kommer att vinna den här fighten? Ja, i de här 3 länderna som vi är inne på. Ja, om vi börjar med Tyskland, där har vi funnits. Vi har funnits på alla 3 marknader så många år tillbaka. Och här handlar det om att vi ska fortsätta att expandera, använda det vi har. Men vi ser stora distributionsvinster och vi ser också att vi kan bygga vidare men på en bredare portfölj. I England har vi sedan många år lösviktsgodis, men vi har också förpackat och där ser vi också enorma möjligheter. I USA, där har vi väldigt målmedvetet har vi en trend när det gäller svensk godis som vi nu också rider på. Och vi har ju tagit flera steg där. Vi har öppnat en butik på Manhattan. I detta kvartalet så öppnar vi den första lösviktskonceptet i en matvarubutik i USA. Och vi har också inlett diskussioner, eller vi håller faktiskt på att avsluta diskussionerna med en matvarukedja i USA under ett av våra superbrands då i den förpackade delen. Så vi tar flera steg där och vi ser möjligheter. Det är alltid naturligtvis förknippat med vissa risker, men vi ser absolut mycket mer möjligheter än risker. Hur kommer det sig att, jag tänker att ni har mycket låg skuldsättning i bolaget. Vore det inte enklare att på något sätt växa ännu mer aggressivt på de här marknaden genom förvärv? Alltså, det är ju väldigt fördelaktigt att vi har så en fin balansräkning som vi har. Och för det första så ger det oss flexibilitet att kunna investera i våra strategier. Det ger också möjlighet att kunna göra fin utdelning till aktieägarna så att de kan vara med oss på vår fina resa. Och sen naturligtvis så öppnar det upp till förvärv. Men det som är jätteviktigt för oss när vi gör förvärv, det är att vi ska hitta ett bolag som hjälper oss att accelerera vår strategi. Våra finansiella målsättningar som är långsiktiga, vi behöver inte göra en förvärv för att nå dem. Men hittar vi rätt objekt så absolut så är det superintressant för oss framåt över. Men det du säger är att de som kan exekvera på er strategi, det är ni själva i princip. Ja, men naturligtvis kan vi få en ytterligare ett företag som kan vara med på oss på resan. Så absolut så är det intressant. Kan du ge mig lite mer kött på benen kring USA? Jag antar att det inte är någon meningsfull försäljning än. Det är en Pick & Mix-hylla i en butik i Upstate New York och så är det en liten godisaffär på Manhattan. Det känns mer som en rolig grej än som en riktig satsning. Har du några indikationer eller några siffror? Jag kan inte dela några siffror i nuläget, men det vi gör ju, alltså vi för det första så säkerställde vi ju att vi har produkter och förpackningar som stämmer överens med det amerikanska regelverket. Det är ju det första som vi har sett till att göra. Vi håller också på att bygga en organisation i USA. Och nu lösviktsgodiset, det är ju det som vi ser med Swedish Candy Trend. Men
Men vi ser ju också inom förpackat att vi har möjligheter. Och där har vi också påbörjat nu diskussionen med matvarubutiker i USA om att lansera någon av våra svenska då superbrands i USA. Så det är, vi är seriösa med vår satsning så att säga. Är det någon liksom, jättestor retailkedja ni pratar med då eller har ni flera dialoger igång? Liksom? Vi har ju flera dialoger igång. Så detta handlar ju om att vi vill rulla ut och vi vill vinna i USA. Men vi tar det samtidigt successivt för som sagt var, det är också risker att gå in och som du sa, det är många som har misslyckats. Så därför gör vi det väldigt liksom successivt steg för steg och säkerställer att vi kan leverera på de dialogerna vi har och så. Kan du säga någonting, jag tänker bara på bruttomarginalsmässigt om man tar liksom i Nordamerika gentemot, om det kommer en sån expansion eller en lyckas, är det någonting som skulle vara väldigt bidragande bruttomarginalmässigt eller är det mer tillväxt ni ser där? Till att börja med kommer vi behöva investera för att växa. Så att till att börja med så kommer det ju vara att en investering och sen när det väl kommer om ett par år då när vi är mer uppe och kör, då kommer det bidra mer till både lönsamhet och omsättning. Men Joel, prova att köpa lösgodis i de butiker på Manhattan som finns idag så kommer du känna en smärta i plånboken. Ja, men Jag tror det var verkligen. Just där har min fråga då, prisnivån är så mycket högre och liksom det är producera ner i Ljungsbro och skicka till USA en container med lite kexchoklad så kan jag tänka mig att marginalen blir lite bättre. Ja, precis. Alltså, så att, sen handlar det om investering nu till att börja med organisation och att vi säkerställer marknadsföring och så här, så att vi liksom etablerar oss. Jag tänker mig hög brutto och låg netto för du måste logistera och få in allting. Men jag vet att Ture har lite tankar där. Ja, jag tycker att marginalen är ju helt vansinnigt bra såklart. Men jag förstår inte, ni har mål på 12% på medellång sikt, 14% på lång sikt. Ni har legat över 12 flera kvartal i rad på rullande 12 och snart är ni över 14. Är det inte dags att höja målen? Det är för tidigt för det. Som vi har sagt, vår strategi är att vi behöver investera för att växa. Så att den målsättningen om 12%, det satte vi för 2027. Och vi har sagt att den är ju i sikte för 2026. Men vi kommer att investera för att vinna, för att växa. För att vi långsiktigt ska fortsätta den här fina resan så måste vi investera som till exempel då geografisk expansion. Och innovationer och marknadsföring. Jag frågar på ett annat sätt då. Jag förstår att vi inte vet så mycket om Nordamerika än. När kan vi få en indikation? Om ett år? Eller vad tror du är rimligt? Ja, alltså det är ju svårt att säga. Det vi gör nu det är att vi ser ju att det fortsätter att växa successivt Nordamerika. Och vi sa ju under förra året tror jag att det hade vuxit tvåsiffrigt. Och vi fortsätter ju den resan där. Men låt mig återkomma till det när vi kan dela mer information. Tyskland då? Har du mer information att ge? Ja, alltså Tyskland har vi nu testar vi också lösfiskgodiskonceptet i Tyskland. Så där gör vi tillsammans med också livsmedelskedjor där. Vi utvärderar och ser. Men där vi har som sagt var det också förväntningar att vi ska kunna rulla ut det konceptet i Tyskland. Vi pratade om förvärv tidigare. Jag tycker det är intressant er tidigare, vad ska vi säga, maka Fazer, de köpte ju Aroma här under våren. Var ni en av dem som var med och bjöd på Aroma? Vi har ju sagt att vi gör förvärv enligt vår strategi och köpa Aroma är inte enligt vår strategi. Så vi är inte med och bjöd på det? Nej, det är inte enligt vår strategi, nej, så vi var inte med i den processen. Nej. Avslutande fråga till Katarina. Ja, men det finns något som heter råvarukvalitetsincidenten som jag är lite för dåligt påläst för att känna till. En engångspost i rapporten. Kan du berätta kort om den? Ja, det har inte varit någon effekt av den i detta kvartalet. Vi hade en liten effekt av det i Q1 och desto större i kvartal 4. Så att jag tror att jag kommer inte riktigt ihåg vad den totala ersättningssiffran var. Men i detta kvartalet så hade
vi ingen effekt. Men alltså, totalt sett så kan man säga om kvartalet. Vi hade organisk tillväxt. Tittar man första halvåret så växer vi i linje med de tillväxtmål vi har sagt långsiktigt. Lönsamhetsmålet vi satte för 2027, det är inom räckhåll 2026. Och jag skulle vilja säga, vi är ett mer effektivt, mer fokuserat Cloetta som i dagsläget levererar på alla våra finansiella målsättningar. Ja, en urstark rapport kan man väl sammanfatta det med, eller vad säger ni? Avslutande reflektion, Joel? Mer kex chokladfolket. Nej, men det är en jättebra rapport. Det blir spännande att se USA. Man skulle gärna vilja få det kvantifierat lite mer vad man kan förvänta sig och liksom vad ni har för mål. Ja. Men det är en jättebra rapport. Vi återkommer. Och nästa kapitalmarknadsdag i godisaffären på Manhattan, va? Ja. Precis. Då skulle du må. Då skulle jag må. Stort tack Katarina Tell, väldigt roligt att ha dig här som alltid. Än en gång varmt grattis till en fantastisk rapport. Hur går vi vidare, Jonas? Jo, jag tänker att vi återgår till ett ämne som vi har varit inne och berört tidigare. Det var, nu ser vi vackra bilder från Cloettas små godisdiskar här. Killar, vad tror ni, är det här, Gabriel varit inne lite på det tidigare om att någon slags en kulturell tröskel för de här nya marknaderna, att på något sätt att man måste utbilda kunderna i lösgodisets evangelium. Kommer Cloetta lyckas med det? Ja, vi har ju bara sett liksom hur bra de svenska bolagen går. Det är ju det i USA, Nordamerika. Det är väl framförallt där man kan vara liksom lite exalterad. Och att får man fäste i USA, ja, men då handlas ju aktien väldigt, väldigt billigt på någonting som kommer växa bra och spruta ut kassaflöde. Det är väl egentligen den optionen som är väldigt bra. Men det är tillväxten som är akilleshälen framåt. För att nu var marginalen, den var ju liksom extremt stark, men ska man äga Cloetta i 5 år, då vill man ju ha mer än 1-2% organisk tillväxt. Hur mycket av det här är operationellt och hur mycket är det på något sätt ett tecken i tiden, en marknad som växer? Ja, jag vet inte hur mycket mer liksom choklad och godis vi äter. Jag tror inte de trenderna har inte varit positiva senaste åren. Det är ju det som är lite svårt att se när man ska liksom måla ut ett brett penseldrag och tänka på, ska man köpa en godistillverkare? Möjligen är ju just liksom lösgodistrenden i östra USA tämligen verklig. Men sen är frågan hur länge sådana trender håller i sig och hur den här fantastiska prisbilden överlever när allt fler aktörer ska komma in på marknaden. Och det är en stor spelare som själv riskerar att pressa priserna neråt. Det blir spännande att se, men det är ju roligt att en svensk lösgodis har blivit en sån oväntad exportsuccé. Från lösgodis till hotell. Nu ska vi ta en intervju. Vi ska checka in på Scandic. Vi ska checka in på hotell och det gör vi med hjälp av Jens Mathisen, vd för Scandic Hotels. Välkommen. Tack för det. Jag tänkte att du får börja med att guida oss igenom ert gångna kvartal. Hur har det sett ut? Ja, men generellt sett så har vi ju levererat ett bra resultat och ett bra kvartal med stabil tillväxt. Vi förbättrar vårt resultat och vi höjer också vår lönsamhet. Och det som jag speciellt är nöjd med är ju att vi har en framgång på alla våra marknader förutom Finland. Vi gör det väldigt starkt på våra största marknader. Sverige har en omsättningsframgång på 7,5%. Vi har en RevPAR-tillväxt på 7,6% i Sverige. Så som vår största marknad som har, jag vill säga, de senaste åren måske haft en lite mer flat utveckling, så har Sverige återhämtat sig väldigt starkt just nu och det är jag väldigt nöjd med. Så generellt sett så gör vi det bättre på alla marknader förutom Finland och det är bra. Är det här ett tecken i tiden att det är på något sätt just Sverige som går så starkt, eller förvånansvärt starkt? Och vad har ni för förklaring till det?
Ja, men Sverige, jag tycker att Sverige, vi har haft lite olika takt på återhämtningen efter pandemin och det här, både Sverige och Norge och de övriga marknaderna har kommit starkt igen. Det är ju egentligen bara Finland som ligger lite efter. Så tycker jag att de sista 2 åren har vi haft en otroligt stark framdrift i Norge, hvor vi också levererar starka prisframgångar. Och där tycker vi ju att Sverige har ligget lite efter. Nu är det som om att Sverige kommer i kapp. Sverige växer väldigt bra, både i belägg men också får med sig priserna. Det händer mycket i Sverige just nu. Vi har flera evenemang i år, stora konserter. Bad Bunny har precis har 2 konserter. Vi har precis mellan juni in i juli haft 10-11 dagar med Jehovas vittnes, som ju fyllde hela Stockholm. Så der händer mer i Sverige just nu, och det är ett bra tecken också när vi tittar framåt och blinkar lite in i andra halvåret, så ser det ut till att det fortsätter med att vara ganska starkt i Sverige också, som är vår största marknad. Så det är väldigt positivt. Roligt att du tar upp Bad Bunny. Det var en fantastisk konsert. Jag har tänkt mycket på funflation-begreppet också när man läste om fotbolls-VM i Nordamerika. Det verkar ju finnas sedan pandemin en trend att man kan ta hur mycket betalt för roliga grejer som helst. Märks det i Sverige också? Går det att fortsätta höja priser, eller är det så att Scandics tillväxt finns mer i ett lägre prissegment? Nej, det går at højne priserne, og vi kan vel blive, vi er jo snälla människor her, så vi driver jo en virksomhed, som skal være for alle, og derfor så skal det være tilgængeligt. Det er også derfor, vi har bygget op vores Scandic Go-varemærke, så vi har lidt flere rum tilgængelige for dem, som ikke kan betale lige mycket. Men du har ret, altså der er mulighed for at tage brugerbetalt med de her store evenement, og det gør vi jo også. Vi driver jo og lever jo af vores og driver så brugpriser vi kan i markederne, og det handler om udbytte og efterfrågen. Og der er det klart, at vi har præcis haft, I så jo, der gik i Norge med Oslo, og alle folk fra hele Norge skulle jo til Oslo for at se fodbold VM med Norge, som spillede det der, og det er klart, det fyldte hele Oslo också, og det har været en bra start på juli med det. Ja, det låter som Scandic gynnas starkt av en låg svensk valuta, billiga konsertbiljetter och färre som åker utomlands för att semestra. Men jag tänker vi måste blicka ut i er internationella affär också. Vi har Dalata-affären som alltså var den största i Scandics historia. Vad kan du säga någonting om statusen för den affären, och som alltså handlar om ert liksom inträde på UK och Irland? Vad är status just nu? Ja, tak for den frågan. Det er bra, fordi vi har jo faktisk drivet Shaden Dalata siden 7. november i fjol. Vi driver det jo just nu på en managementaftale, hvor det er Pandox, som har købt bolaget. Og mens vi holder på at dele bolaget i 2, man kan sige, Pandox tager 3D'en fastigheder, og vi tager alt andet. Og det er den carve-out-proces, vi er igennem just nu. Og den går enligt plan. Den går fuldstændig enligt plan, og der er ingen overraskninger til den. Så der kommer vi at være klar med den i 4. kvartal. Og så kan man sige, når man tittar på Dalata som virksomhed, så levererer de bedre end i fjol. De har tilvækst både i Irland og i UK. Og på det sæt, så er det jo faktisk en endnu bedre bolag, vi kommer til at øve her i 4. kvartal, end det vi forventede os, da vi købte det. Så det her, det er ikke bare Scandics største forværv. Det kan se også vældig tydeligt det bedste forværv, vi har gjort i historien. Og nu har vi jo præcis også meldt ud, at vi har klargjort vores finansieringsaftale med lånebankerne og har fået alt på plads med det. Og der var også vældig stor appetit på at være en del af det. Så på det sæt er det jo et signal om, at når bankerne gerne vil være med, så er det jo fordi, at vi står et stærkt sted, hvor vi jo ikke har særskilt mycket skyld i bolaget og står vældig stærkt. Så Dalata går faktisk bedre end forventet. Og selve den her proces med at tage over bolaget, den går enligt plan. Joel Backesten, Danske Bank, har en fråga här. Ja, jag tänkte lite på Finland. Du nämnde att det inte riktigt går som ni vill där, så att förstå vad som händer där. Och nämnde även i rapporten att ni arbetar för att ändra eller förbättra Finland. Vad mer precis gör ni då?
Ja, men det är, vi försöker, alltså Finland har ju varit drabbad av både kriget, man kan säga, och det är klart de har svärt långa gränser till Ryssland och vi manglar både russar och det betyder också att finnar inte flyger den här långhaultrafik för Asien, fordi man inte flyger over Rusland, som man gjorde før. Og det er man drabbet af, og det betyder jo, at Finland de seneste år har skulle stille sig om til et land, som skal hente sine gæster og sine turister fra andre markeder. Og det er nogle ting af det, vi gør. Så man kan sige, vi fokuserer väldigt mycket på hur vi driver gäster in till Finland i vårt äkta system, hur vi kampanjer in. Och när vi tittar på det så ser vi också att vi faktiskt får långsamt effekter av det. Därför ser vi ju också att tredje eller andra kvartalet här nu, det var ett svagt kvartal. Det var lite mindre i Vanovang och det hände inte lika mycket som i fjol. Men tredje och fjärde kvartalet, när vi tittar fram, ser mer ut till att leverera i linje med i fjol, så på ganska bra beläggningsprocenter, vilket också gör att vi också i Finland kan driva lite bättre pris nu i andra halvåret. Så det vi kan göra, det är att vi kan vara med sammen med resten av marknaden och försöka bygga upp mer turism och säkerställa att vi får vår andel av affärsresenärerna in i Norden också till Finland. Och det försöker vi göra. Det tycker jag vi har haft bra fokus på länge, och det ser ut till att det går långsammare än de andra marknaderna, men det ser ut till att det kommer nu successivt in mot andra halvåret. Tack för det, Jens Mathisen, vd för Scandic Hotels. Ture, en snabb reflektion på det vi får höra från Scandic här. Nej, men ganska stabilt, men räcker nog inte riktigt hela vägen fram. Jag tror kanske att den här kan sjunka lite. Kommer det bli straffad på börsen idag, tror ni? Jag tror det. Ja, men det är Finland. Alla länder utom Finland slår, jag kan säga. Så att det är den huvudverken där. Ja, nu ska vi välkomna en ny gäst här i studion. Jag säger välkommen till Johannes Lind Widestam, vd för Note. Välkommen. Tack så mycket. Note har jag lärt mig att man ska säga. Ja, Ska man säga Note? Jag tycker Note låter fint på svenskt också. Ja. Kanske viktigare, vad säger du om rapporten? Men jag tycker att många saker pekar åt rätt håll. Vi är tillbaka in i någon form av, ska vi kalla för komponentmarknad som har ganska stora svårigheter. Mönsterkorten har haft kraftiga ledtidsförskjutningar, och det är väl egentligen det som gör att vi tappar lite på toppline mot vad vår ambition är, och det följer med oss hela vägen. Vi bygger lite lager för vi får inte ut någon leverans vi har tänkt oss, och marginalen pressas lite ner, att vi kommer in precis i vårat intervall på justerat, men inte riktigt nöjd med den. Men det som sagt hänger ihop med lite svagare topline på grund av försäljningar ut till kund. Vi pratade faktiskt om det, att det var kanske inte bara Note som dras med den här typen av problem. Kan du ge mig lite färg på varför det ser ut så? Ja, men egentligen ska man säga att det finns om man generaliserar kan man säga att det är två olika komponentslag som är ganska kraftigt i allokering, det vill säga att man har begränsningar i leverans, och det är mönsterkorten och det är minnen. Båda sakerna drivs kraftigt av den utbyggnaden av AI-infrastruktur som sker, och de här bolagen som köper eller bygger ut sina AI, de köper upp kapacitet hos underleverantörer, och det påverkar alla oss andra. Även om vi kanske inte köper samma komponenter, så blir det liksom en följdeffekt för att kapaciteten allokeras till den här typen av byggnationer. Så vi med flera drabbas av det här, och då har man initialt så får man en viss, innan vi liksom får vår leveranskedja att hänga ihop, det vill säga att om ledtiden ökar med sig 10 veckor, och då får vi de första 10 veckorna får vi problem. Sen ligger vi väldigt väl i fas. Sen jobbar vi nära kunderna för att säkerställa att vi har order som täcker deras behov och så vidare. Så att vi bedömer att det jobbigaste är första kvartalet när det händer, liksom, för då får den stora förändringen. Sen jobbar man in i det här och blir ganska van vid det. Gör ni något annat med kunderna nu? Jag tänker för att liksom motverka framåt. Lägger ni mönsterkortsorder för kommande år, så ni har det på stock, eller hur? Ja, men man kan säga att det som så att vi en mönsterkort normalt sett kanske har 12 veckors leveranstid. Idag kanske den är mellan 26 och 40 veckor. Och då självklart lägger vi order på mer än 40 veckor. Vi lägger kanske på 52 veckor nu, för att vi vill när nästa förlängning sker ska vi redan vara liksom inne i deras ledtider. Så att vi diskuterar med kunderna hur deras leveranskedjor ser ut, så att vi kan ta de commitments som våra kunder är trygga med. För vi flyttar över commitmenten till dem då, så att säga. Så vad händer med priserna på de här mönsterkorten då? Ja, den går upp. Kan man kvantifiera den?
Jag läste en rapport som sa att råmaterialet till mönsterkort under april månad var upp 40%. Hur mycket det får genomslag på säljpriserna, det är klart att det går upp kanske inte lika mycket än så länge, men vi förväntar oss ganska kraftiga prisökningar på mönsterkort. Vi har sett en prisökning på minnen och komplexa halvledare, så att ja, priserna går upp. Men pessimisten säger okej, förseningarna kan ni anpassa er till den puckel man går över, men sen måste ni leva med prishöjningarna. Är det lätt att skicka dem vidare? Ja, absolut. Både mönsterkort och halvledare är inspesade av våra kunder. Vi kan inte fritt välja någon där, så att vi flyttar dem vidare till kunderna. Ja, låter väldigt enkelt, men det är klart att det är lite mer komplicerat än så. Men generellt sett så är det någonting som vi alltid flyttar till våra kunder. Ändras er sourcing-strategi? Jag tänker, går ni ofta direkt till fabrikerna på mönsterkort och liknande? Jag tänker mer storlek, så kanske ni har power på att göra det. Att nu kommer ni inte åt dem, börjar gå via andra leverantörer, eller hur fungerar den dynamiken? Ja, men ungefär som du säger. Det är klart att när du har brist, då börjar våra kunder jaga. Okej, kan vi spesa in någon annan? Kan vi godkänna fler? Finns det någon som man tror kan leverera? Så klart man gör mer tester och ser om vi kan liksom bredda våran godkända leverantörsbas. Så går det, så kommer vi göra det. Mönsterkort är ganska känsligt, så att det är ingenting du flyttar bara för att ha brist i ett kvartal, utan då gör man det för att man tror att det är bättre över tiden. Och jag tänkte också, kan man som nämna att det skjuts lite, kan man kvantifiera på hur mycket försäljning som egentligen inte kunde levereras på grund av den här bristen? Är det 5% vi pratar om, eller liksom låga enstaka procent? Jag skulle säga att det vi har flyttat ut ur kvartalet är kanske 5%. Ungefär. Det är lite svårt att säga, för vi har flyttat ut kanske så mycket, men vi hade också en tanke att flytta in för kunder över tidigare, och det har vi inte heller kunnat göra. Men säg att det är, om man ska kvantifiera, skulle jag säga att 5% är en rimlig siffra, och det är ungefär där jag tycker att vi inte får ut på topline. Man kan också säga att den orderstock som vi rapporterar nu med plus 11% för andra halvåret, där har vi redan de order vi inte bedömer att vi får ut idag, de är redan utflyttade ur det. Så att det ska vara en orderstock som vi bedömer är liksom leverabel just nu. Kan du ge mig en snabb summering i vart du ser liksom växande efterfrågan, vilka områden? Försvaret är väl förstås den heta delen just nu, antar jag. Ja, men absolut. Försvaret går väldigt bra. Det går inte att säga någonting annat. Vi var upp 23% organiskt i kvartalet, och sen med det förvärvade tror jag vi når någonstans 170%, men det är mycket förvärv i det. Tittar jag framåt så är väl, vi har sagt tidigare att vi förväntar oss en efterfrågeökning på kanske 20-40% year over year fram till 2030 på försvaret, och det är väl det vi ser fortfarande. Så att nu är försvar, eller security defense hos oss, var 28% i kvartalet. Vi räknar med att det kanske är störst någonstans om ett år i industrisegmentet, 38% idag, men vi tror att försvaret växer i kapp det. Så starkt tror vi att efterfrågan är på försvar. Övrigt tycker jag industrisegmentet går ganska bra. Det har jag sagt några kvartal. Där tror vi att den organiska tillväxten utöver försvaret kommer drivas av. Vi vet att communication växer. Vi har ett antal kunder där som har kommit in med starka order. Tyvärr väldigt halvledda tunga kort, så de är långa leveranstider på dem, så att vi klarar inte riktigt av att möta upp med vad deras kunder vill ha. Så att det är egentligen det som är den stora frågan. Jag ska förtydliga också, det är så att våra kunder vet ju om den här ledtiden, så att det är inte så att vi är sämre än någon annan, utan det är liksom vilka ledtider du får från halvledarproducenterna som avgör när vi kan leverera. Ja, stort tack Johannes Lind-Widestam för din medverkan här i Börsfrukost, där du sammanfattade Notes. Jag sitter och funderar på en grej till. Jaha, du har en till. En riktigt taskig fråga. Jaha. Ja, men, ta en taskiga fråga. Ta en taskig fråga. Ja, men, ska vi vara oroliga över skuldsättning? Kassaflödet är ju negativt, skuldsättningen ökar, ni har gjort ett förvärv. Du skriver själv att ni har finansiell flexibilitet. Min snabbläsning gör mig lite orolig i alla fall. Kan du stilla den oron? Ja, men det tycker jag. Man ska väl se det snarare som så att vi just nu har vi kanske inte ytterligare förvärvsutrymme som jag ser, utan vi räknar med att vårt kassaflöde ska komma tillbaka. Vi ser också att vi får en lageruppbyggnad när vi får den här leveransförseningen initialt. Den räknar med kommer ner, och då kommer vår likviditet öka och vårt kassaflöde öka. Vi har en ganska stark kassagenerering i botten som vi räknar med kommer komma tillbaka. Vi har väldigt goda diskussioner med vår bank också. Vi har väl liksom inga diskussioner med dem om några negativa diskussioner, så att vi ser det här som väldigt positivt. Vi är lite begränsade med förvärvsutrymmet just nu, om man får vara konkret. Stort tack.
Johannes. Stort tack Jonas för att du flyttade in. Du klämde in en sista taskig fråga. Det fick du göra med risk för att vi taskar mot nästa gäst som är Simone Margulis, vd för Axfood. Välkommen till Börsfrukost. Stort tack. Simone, guida oss lite genom Axfoods andra kvartal. Vad är det för siffror du har levererat här på morgonen? Men jag guidar gärna. Vi sammanfattar ett kvartal där vi stärker vår närvaro. Vi stärker också vår konkurrenskraft och effektivitet och vi fortsätter att växa. Vi gör det på en marknad där vi har en matprisdeflation. Priserna i juni i år är nästan 7% lägre än vad de var för ett år sedan. Och vi har också marknadens absolut högsta jämförelsetal. Willys växte förra året med över 10% och det möter vi nu i år. Så att även om tillväxten kanske på totalen inte fullt ut speglar våra ambitioner så förbättrar vi resultatet och vi har en stabil marginal. Och det gör vi genom att vi har volymökningar men också starkare fokus på både effektivitet och produktivitet. Ja, vi satt här i studion och diskuterade lite innan att på något sätt har Willys lite, i alla fall tappat den betydelsen för er som det tydliga dragloket. Är det för att på något sätt, är det så att kunderna har blivit lite mindre priskänsliga eller är det konkurrenter just inom lågpris som på något sätt knappar in på just Willys försprång? Vad skulle du säga om marknaden? Nej, men jag tror det är viktigt att lyfta blicken lite. Willys har en urstark position. Det är Sveriges mest rekommenderade dagligvaruaktör. Vi når milstolpe i kvartalet där vi attraherar och har över 4 miljoner medlemmar i Willys lojalitetsprogram Willys Plus. Och vi fortsätter också stärka genom att vi moderniserar butiker, vi etablerar fler butiker där vi ser en väldigt fin utveckling. Sen har vi också, som jag sa, jämförelsetalen förra året är ju över 10% tillväxt i Willys. Vilket att ser man över en 2-årsperiod så tar ju Willys också marknadsandelar. Men med det sagt så önskar vi en högre tillväxttakt även i Willys på kort sikt. Och det gör att vi också nu gör taktiska aktiviteter nu för att driva tillväxten på kort sikt. Men som sagt, över tid så har Willys växt fantastiskt fint och har en otroligt stark position. Alla älskar Willys, men frågan är, liksom raggaranalysen är ju så här att billigare matpriser struntar man i Willys då och går till Hemköp istället. Flyter kunderna däremellan utifrån matprisutvecklingen? Nej, men jag tror, som jag sa, Willys har en enormt stark position, har haft det under lång tid, har växt som sagt både lågkonjunktur och högkonjunktur. Sen har Willys gynnat lite extra när det har kommit de här inflationstopparna. Så förra året hade vi en liten inflationsskjuts och då får ju Willys en liten extra boost, vilket man även fick under inflationsåren. Däremot så är ju fortsatt konsumenterna, vi är en osäker omvärld, det finns fortsatt ett jättestort fokus på prisvärde. Så att kunderna skulle, jag vet inte hur du formulerar det, att man inte tycker det är kul längre, det tror inte jag en sekund på. Utan vi ser ju att Willys har fortsatt en väldigt, väldigt stark potential att fortsätta växa. Vi har också en ganska låg prisandel i Sverige jämfört med andra länder. Och som sagt, med konsumentens starka fokus på pris och prisvärde så har Willys fortsatt en väldigt, väldigt fin potential framåt att växa. Vi kastar in en fråga här från vår gäst Joel Backesten från Danske Bank. Yes, jag tänkte på marginalen underliggande. Vi har matmomssänkningar 1 april och sen har vi haft transportkostnader upp, oljepriset upp och regeringen har haft egentligen folk ute för att kolla att inte dagligvarujättarna tar hela den här momssänkningen själva. Liksom, hur har det påverkat, om du kollar underliggande prisstrategi, ser ni att ni har vissa delar där liksom det inte, ni måste trycka upp priserna? Vad har den underliggande? Nej, men som sagt, det är tydligt att momsen har gått ut i marknaden. Vi har också en deflation utöver momsen på SCB rapporterar 09. Det vill säga att priserna har sjunkit mer än momssänkningen sedan under kvartalet. Samtidigt som du beskriver att vi har kostnadsökningar. Vi beskrev också i rapporten att vi har ökade drivmedelskostnader. Så att anledningen att vi lyckas hålla nu en fin stabil marginal handlar mycket om att vi driver volym, men framför allt att vi ser effekter i produktivitetsökningar i de investeringar vi har gjort i vår logistikstruktur och också att vi gemensamt jobbar kostnadseffektivt inom hela koncernen som också är en del av vår affärsmodell att vara effektiva. Och det är tack vare det som vi lyckas hålla en stabil marginal och också öka resultatet trots att vi inte fullt har den tillväxten som vår ambition lyder.
Allt är inte bara Willys och Hemköp, utan ni har ju även förvärvat City Gross. Jag undrar lite över hur du ser på att integrationen har gått med City Gross och om ni har fått upp lönsamheten där i linje med de mål ni satte. Absolut. City Gross förvärvade vi för 1,5 år sedan med syfte att få närvaro i stormarknadssegmentet som är ett stort och attraktivt segment. Vi är mitt och fortsätter i vår turnaround-resa med att bygga en stark kedja inom stormarknadssegmentet. Tillväxten på totalen påverkas av att vi stänger butiker. Vi har en något svagare jämförbar tillväxt än City Gross i kvartalet, samtidigt som en positiv resultatutveckling. Så att ambitionen om att vara lönsamma någon gång under andra halvåret, den ligger fast. Och glädjen också i kvartalet så har vi också öppnat nya pilotbutiken för City Gross, där vi har tagit fram ett nytt koncept som också ska spegla den varumärkesresa vi håller på med. Så att nu utvärderar vi det konceptet och ser hur vi kan ta det vidare. Sen tyckte jag du liksom slätade lite snabbt över Hemköp där. Jag vill ändå stanna upp i Hemköp. Hemköp växer faktiskt dubbelt takt mot marknaden i kvartalet och har haft en fin utveckling och tagit marknadsandelar under lång tid. Men det är en fantastisk prestation, tycker jag, att växa med en dubbeltakt mot marknaden och fortsätta ta marknadsandelar. Får man ta en kritisk uppföljare på det? Jag tycker det är jättekul att Hemköp växer, är själv stor kund på Torsplan. Men innebär det här också att ICA tar kunder från Willys? Kan du säga någonting om konkurrensen till andra kedjor? Vi är jätteglada att du kommer till oss till Torsplan. Du är så välkommen. hur kunderna... Willys fortsätter att ha fler kunder. Vi har som sagt nått en milstolpe med 4 miljoner kunder i Willys Plus under kvartalet. Sen har vi konsumenterna. Konsumenterna rör sig oftast beroende mellan olika aktörer. Så att, det får man nog fråga ICA mer kring vad de ser hos sig. Vi fortsätter i alla fall att ha fler kunder även in i Willys, vilket är väldigt kul att se. Det tackar vi för, Simone Margulis, som alltså var med oss från Axfood. Ja, vad säger ni, Joel och Ture, utöver de frågor vi ställde här? Var det någonting som ni fäste uppmärksamhet vid? Något som har ni reflektioner på intervjun? Jag vill inte bli portad från en mataffär, men jag tror att aktien ska ner 3-4%. 3-4%? Det tror jag också. Ja. Varför? Men Willys organiska tillväxt är ju liksom jämförbara, liksom, det är inte bra, minus 1% när marknaden växer 3-7. That's it, och det är det marknaden fokuserar på. Sen de håller marginal, absolut. Den taktar på via effektiviseringar. Men hur länge kan man göra det? Om det här fortsätter att gå längre, om ICA har starkare muskler nu för att de inte är på börsen, inte kvartalsstyrda, ja, men då blir det ganska svettigt på lite längre sikt. Det är nog det marknaden kommer fokusera på och kolla på. Sen Hemköp jättebra, men det är en mindre del. Ja, vi får se hur marknaden kommer att möta Axfoods andra kvartalsrapport som alltså levererades här på morgonen. Nu tittar vi lite på andra aktier. Ture, jag sneglar över din axel och ser att du tittar på Troax rapport. Det har ju inte varit under flera år här särskilt muntert att följa Troax eller att äga aktier i Troax. Nej, men nu tycker jag ändå att man kanske kan skymta vändningen här. Orderingången ser riktigt stark ut, 51% upp. Förvisso mycket förvärv där, men ändå långt över förväntan. Omsättningen också 8% över förväntan. Resultatet 9%, så att skulden är lite hög här. Efterfrågan svårbedömd och relativt svag i vissa av våra nyckelsegment, säger man. Men förbättrades inom lagersegmentet efter flera riktigt svåra år. Det här är ju en riktig... en av dagens rökare skulle man väl nästan kunna säga. Ja, det kan nog. Spränger buren och bryter sig fri, Troax. En rökare på nedsidan, ursäkta mig, var ett bolag som vi har lite berört tidigare, Nelly Group. Det riskerar att bli ett sänke på börsen, eller vad tror ni? Ja, här kan det nog smälla igen. Lite kontext då. För fjärde kvartalet när rapporten kom så föll aktien 40%. Q1 också ner 40%. Så att mode är svårt, Nelly är ännu svårare. Man säger att man har gått bort sig lite grann i sortimentet igen. Dåliga inköp. Kursen är superpressad, men resultatet är nästan
30% sämre än väntat. Sen finns det inte så många analytiker som täcker det här bolaget. Men ändå, jag tror att det här kan... Både omsättning och resultat klart lägre än förväntat i Nelly. Framförallt marginalen som inte riktigt levde upp. Ja. Det var ju förhoppning på att de hade hittat en ny nisch och stabiliserat, liksom, de hade bättre grunderbjudande och skulle kunna driva därifrån. Men det visade sig att det svängde snabbt åt andra hållet. Så den blir tuff. Den aktien har inte varit rolig. Sen är den redan extremt pressad i och för sig. Men det är väl ingen som tror på de här förväntningarna riktigt. Nej. Vad säger ni om Note? Vi hade Notes vd i studion. Det var ju stora skavanker i rapporten, även om man förklarade vissa problem på ett entusiastiskt sätt, eller vad man ska säga. De har spreadat väldigt mycket. Om du kollar alla kontraktstillverkare, då är Hansa som har egentligen utvecklats väldigt, väldigt starkt. Du har Kitron i Norge som har gått extremt bra med mycket försvarsexponering. Note har haft lite tuffare. Men alla har egentligen, eller Kitron har också nämnt PCB-korten som ett problem. Och sagt att de skulle kunna leverera ut väldigt, väldigt mycket mer. Men sen 5% som de missar på topline då, som man kvantifierar, hade det räckt för att vara i paritet med Kitron? Nej, men det hade det inte gjort. Så det är inte riktigt tagit bort underliggande där heller. Men marginalen, den tycker jag ändå är ganska bra i Note. Och man är fortfarande starka inom försvarssegmentet. Det tycker jag vi kanske var lite tuffa i intervjun där och att på något sätt pratade inte tillräckligt mycket om hur bra den delen av Note ändå går. Men hörrni, vi har pratat, jag tänkte framförallt temat igår när vi satt här och pratade rapporter, då var ju flera vd:ar, bland annat Börje Ekholm på Ericsson, som varnade för stigande komponentpriser. Idén röd, det känns inte riktigt som om det är lika röd tråd under den här morgonen. Vad säger du, Gabriel? Röd tråd i form av starka banker får man väl säga följde den röda tråden igår ifrån USA. Vi har en viss spretighet i konjunktursignalen när vi pratat om hotellbokningar, sett en viss variation. Vi har pratat om kontraktstillverkare, sett en viss variation. Flera glädjeämnen. Vi har nämnt ASMLs starka rapport och uppjusterade guidance tidigare i morse. En analysfirma på stan skriver nu att det här kan läsas över i Atlas Copco och ska bli spännande om vi får en kursreaktion där. Troax har vi nämnt, Camurus har vi inte nämnt som en stark rapportör inom hälsovårdssegmentet den här morgonen. Det blir så många rapporter att man lätt glömmer bort allt som är viktigt. Storebrand nämnde jag kort, väldigt stark. Sen har vi fått inflationssiffror också från SCB. KPI med fast ränta steg alltså 0,3% i juni jämfört med föregående månad och 1,3% jämfört med samma månad föregående år. Precis exakt enligt de preliminära siffrorna. Är det här något KPIF-siffror och någonting som ni fäster? Krokén är Axfood på ett sätt. Vi har låg inflation som är närmast ett problem. I Axfood-fallet vill vi se matprisinflationen att den ska stiga, att det ska bli dyrare mat för att Axfood ska tjäna bättre. Vi har pratat om prisökningar när vi pratade med Note, förseningar. Vi pratade om det i Ericsson igår. Så att ja, det knyter an i många bolag. Det är en speciell tid att läsa inflationsdata eftersom den är tillbakablickande och vi hade en dipp i energipriser. Kanske om den här Mellanösternkrisen förvärras så är vi ju inne i en ny uppåtgående våg. Då ska man äga Aker BP kanske som levererade starkt tidigare. När oljan nosa på $86 fatet som det gjorde. Men även fastigheter. När liksom inflationen är nere. Vi sitter och har uppe Castellums rapport här och jag kan liksom rekommendera första och andra stycket i vd-ordet. Jag tycker det är bara fantastiskt. Vi ska leverera aktieägarvärde. Men fastigheter har inte fått fart trots att liksom, inflationsförväntningarna är nere. Men det är troligtvis på grund av den här volatiliteten vi ser. Med oljepris upp och ner, inflationsförväntningar upp och ner och långräntor upp och ner. Ja, vi har en Stockholmsbörs som öppnar om ungefär 2,5 minuter. Jag tänkte att då passar det väl bra att sammanfatta morgonen här. Vi började med 2 bankrapporter.
där SEB överraskade positivt. Starkt provisionsnetto, starkt räntenetto. Man är exponerade mot stora svenska bolag. Sen hade vi Handelsbanken som då är mer exponerade, kanske lite mer mot konsument, men ändå. Och därav ett något svagare resultat, eller en svagare rapport än förväntat. Trygg och tråkig som man vill vara. Det kan vara både positivt och negativt beroende på vilka linser du vill ha på dig. Vad tror ni om marknaden? Hur kommer marknaden ta emot de här 2 stora bankrapporterna? SEB upp, Handelsbanken ner. Ja. Instämmer där. Ja, sen vidare så har vi alltså varit inne i verkstaden. Vi har pratat med Note och vi har tittat på Troax. I viss mån även Svedbergs. Video får vi inte glömma bort. Den var väl, Svedbergs var väl inte lika upphetsande. Där hade vi marginalpressen. Svedbergs får vi väl lägga i förlorarkorgen tillsammans med Axfood. Afri var väl svag. Vi slängde in Handelsbanken där. Slängde in Nelly. Finska Elisa också får ligga i den korgen. Camurus, Inwido, Troax, SEB. Ja, vi gillat Hexatronic. Gamla förloraren. Kommer ju in stark. Den kan nog studsa lite, tror jag. Absolut. Och Cloetta får vi inte glömma. Cloetta ska nog Inwido bra också. Hinner vi läsa lite högt ur Castellums vd-ord? Absolut. Vad säger Paul? Paul säger vårt uppdrag från aktieägarna är glasklart. Semikolon. Ökar Castellums lönsamhet, då kan vi inte äga fastigheter som inte förväntas ge tillräckligt hög avkastning. Det vore inte rätt mot våra aktieägare. Paul Alsen, jag vet att Joel blir tårögd när jag läser de här. Och jag äger inte aktien, men tänk om alla vd:ar på Stockholmsbörsen liksom var rika, glasklara hur de ska skapa aktieägarvärde. Då hade index stått mycket högre. Nej, då hade de delat ut allting. Men igen, det funkar ju liksom tills det inte funkar längre. Det beror ju på discounten. Men just nu kan de använda den här kapitalallokeringen och då är det ju riktigt bra. Marginella på något så kan jag tycka att man skulle kunna göra sig av med det här innehavet i Entra. Alltså jag kan gnälla på jättemycket i Castellum. Alltså jag tycker inte fastigheten är tillräckligt bra heller underliggande. Men de gör ju rätt just nu. Det är publikfrieri samtidigt som man då borde dumpa Entra. Möjligen kan man ju säga att den här rapporten är inte så spännande i fastighetsbolag. Det här är ju känt och inprisat. Castellum är vackert, men det är kanske inte så mycket nytt här. Så jag är inte säker på att aktien ska dra just idag. Men klockan är 9. Stockholmsbörsen handlas i sidled. Vi ska ta en titt i vilka som... Ericsson är mest omsatta. SEBs A-aktie upp 4,6%. Riktig rivstart får vi säga för en stor bank. Atlas Copco var ute och spekulerade kring, verkar röra sig lite grann på det här, nästan 1% upp. Hexatronic, en riktig rökare där. Upp 20% and counting. Så den spaningen var helt korrekt. Och Camurus bra där, 10% upp. Inwido ser stark ut. Troax också, som du sa, en vändning i den rapporten och det reagerar marknaden på också. Alltså. Svedbergs ner 10%. Ja. Handelsbanken är ner ganska mycket. Vi kanske skulle använt hårdare ord. Ner över 6% i botten bland storbolagen och i toppen bland storbolagen rivalen SEB följt av Atlas Copco med 3,5 respektive 1,2% uppgång. Framåtblickande då. Nu hade vi inte någon intervju med Handelsbankens vd Mikael Gren här i Börsfrukost, men vi kommer att intervjua honom under dagen och den intervjun kommer publiceras på efn.se, men det kommer också förmodligen återges i Börslunch 11.45 som du programleder, Gabriel. Ja, då ska vi nämligen snacka bank. Vi har ju inte bara fått HB och SEB. Vi fick ju en rad spännande banker både från Sverige och USA igår. Vi har flera i kalendern framåt. Nordnet, Danske, Swedbank, Nordea ligger framför oss den här veckan. Så bank och finansspecial i Börslunch 11.45. Joel, några kursrörelser du tycker är intressanta när du kollar på skärmen så här ett par minuter in i handeln? Ja, men jag satt bara så här och funderade. Generellt väldigt många bra rapporter, både igår och idag. Jag tycker kanske var det bra att vi haft en sättning i de senaste 2 veckorna och förväntan kommer ner in i rapporterna, men överlag väldigt, väldigt bra.
bättre än förväntat. Konjunkturspanaren blir lite gladare efter de här 3 dagarnas rapporter tycker jag. Det är några få bolag som bommar och då känns det som att det finns en förklaring eller liksom en governance anledning bakom. Mitt intryck är att det tidigare varit lite mer ljummet och idag så avviker det lite mer mot förväntningarna. Kul tycker jag. Har vi något att prata om alla timmar vi ska sända rapportsändningar. Börsen är inte jätteglad ändå. 0,02% på OMXS30. Där vänder den ner till en liten nedgång. Geopolitiken har fått en liten comeback och skymmer kanske lite grann glädjen vi borde känna från de här rapporterna. Om man inte bara tittar på rapporterna så borde det här vara en uppåt på börsen kan jag tycka. Absolut. Vi kan också nämna att kontraktstillverkaren, vi har pratat mycket kontraktstillverkare här. Vi hade AQ Groups James Ahlgren här igår och vi hade Johannes Lind Widestam. Och nu börjar kunderna ringa här till Joel Backested. Men värt att nämna är att kontraktstillverkaren Hansa skickade ett PM här på morgonen om man gör ett förvärv. Nu vet inte jag om man kan säga någonting om, jag vet inte hur Hansas aktie har reagerat på detta här på morgonen. Men lägger in en liten, den är upp. Ja. Hörrni, jag skulle vilja tacka er för denna börsmorgon, denna börsfrukost. Gabriel Mellqvist, du är tillbaka 11:45 och pratar bank och finans i Börslunch. Joel Backesten, alltid trevligt och ha dig här med. Tack för dina analyser, kommentarer och ditt glada humör. Ture Wester, alltid lika trevligt. Och tack till er som tittade. Vi är tillbaka naturligtvis 07:30 imorgon med färska rapporter och kommentarer och analyser på det och intervjuer inte minst. Se oss igen då. Nu tackar vi för uppmärksamheten och önskar er en god morgon. Hej då! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.